Programmet presenteras av Hermansson Byggkonsult. Måndag och träningsledigt för ÖFK, och vad gör de då? Jo, då ger de sig upp i jämtländska fjällvärlden. För här uppe har man under dagen tillsammans med sponsorn Polaris åkt skoter. Lite teambuilding, man har fått göra olika tävlingar, men man har också fått testa på att köra skoter rejält. Och för många av spelarna, de har aldrig sett en snöskoter förut, aldrig kört en snöskoter förut. Det blev en riktigt häftig upplevelse för dem. Vi befinner oss alltså i den norra delen av Jämtland, och här har man då under hela dagen fått testa på olika aktiviteter utomhus. En fantastisk utsikt fick vi se uppe på en av topparna där vi var med hela skotergänget, och jag kan garantera att spelarna i ÖFK var otroligt nöjda med det de fick se. ÖFK TV idag på rätt högt upp på berget, och Thomas Hirschewood, första skoterturen. Ja, första gången i hela mitt liv. Så ja, grymt roligt. Du har ju tagit dig hit upp i alla fall. Ja, det är svårt, men man lär sig snabbt. Ja, men vad är svårigheterna? Det är ont i ryggen. Jag tror det är som är svårt mest. Ja. Balans? Ja, balans, lite balans. Lära sig hur den fungerar. Ja. Annars är det lugnt. Hur snabbt kör du? Väldigt snabbt. Det är bra. Ja. Det är rätt häftigt att kunna vara med om sånt här, va? Ja. Ja, ja. Utsikten nu, den är fantastisk. Ja, den är. Jag ser aldrig sånt i Stockholm. Så det är nice. Upp på toppen nu. Ja. Yes. Hej då. Tjena. Revan Amin på toppen av fjället. Hur känns det här då? Det är mycket bra. Det är fint. Har du kört snöskoter förut? Nej, det är my first time, but it's amazing. How was it then? Yeah. Was it hard? Yeah, no. First you get the feeling, and after it's amazing, you try only to speed up. 1 week ago you drove the car on ice, yeah. And now this. Yeah, it's amazing experiences. It's fun to be a football player. Yeah, especially at this club. That's good. Thank you. Programmet presenteras av Hermansson Byggkonsult.